Nu står vi på SS1, kvällskörning. De håller den sidan, gör de. De vet vad de ska köra. Ja, kom igen då. Yes, nu du. Kom igen. Oh, det där. Jävlar vilka smäll. Kom igen nu. Yes. Nu ni. Häng med dit ner. Ut och sågar, bengaler. Kolla vad lyckliga nu. Kan jag? Det här är livet liksom. Hallå! Åh, oh, jävlar vad det regnar! In i nacken igen! Fan också! Nu eldas det friskt här, hörrni. I fan. Kolla här! Kolla här, de har vält ett helt jävla trä. Fy fan. Nej. Ja, det är en
Det kommer en håll, eller? Det kommer två stycken. Jo, kolla! Då fick jag ut den. Är det team old school? Det var Nisse. Det var det bästa. Han bara, jag missade att filma det. Är det med Nisse? Sa han bara. Jag litar på dig. Kommer det. Senior. Ja, senior. Legender. Nu kommer de. Vilken väg får man att köra? Ja, det är någon som står och pratar med nu och säger, håll höger för fan. Det ligger inte ett träd i vägen. Men det står en gubbe i vägen. Fan, sitter fast lite. Det är fan djupt där alltså. Jävlar vad djupt det är. Jag ska höra på hur de säger här borta. Då har vi bytt ställe här. Se om det är någon mer action här inne. För mossen blir ju vägglädd bort.
kommer två stycken här. Se vad de tar för väg. Det kommer med hästar och bilar.